förlåt. Nu tror jag att du har egen nyckel hit. Jag fick en kommentar om att jag har tråkig ton mot er. Nu när jag, alltså från igår. Så jag ber om ursäkt. Jag förstår att det är påfrestande då, så att jag tar det på. Så att ni förstår. Men ja, det var någon som kommenterade att så här, det blir, ibland blir det så att man kommer tillbaka till att man blir en tonåring. Alltså ja, typ så här, toner man har när man är tonåring. Och speciellt när man flyttar. Liksom. Ja, och att man bara hamnar i liksom gamla vanor. Liksom. Mm. Men det är fortfarande inte okej. Men det är lätt gjort, jag vet. Ja. Jaha. Betydligt lättare att ta sig den här vägen. Kommunalt. Ja, det var ju roligt när jag skulle åka idag, det kan jag väl ta sig. Vadå? Trasigt tåg framför. Jaha, ja, du menar att åka pendel från Trångsund versus åka kommunalt hit? Ja. Ja, nej det. Så, nu kom pappa precis, så vi ska åka och äta lunch innan vi tar tag i flytten på riktigt för sista gången. Alltså, fattar du, jag sov sista natten i natt och jag reflekterade inte ens över det. Jag bara, det kändes inte så sjukt. Jag tror verkligen att jag är redo nu. Jag är så redo. Hej pappa, jag ber om ursäkt att jag har varit tråkig i tonen. Det var en som kommenterade att jag hade varit otrevlig mot dig och mamma igår. Oj, stackars oss. Ja. Så, nu är vi här i Gamla Enskede. Och kanske vi skulle sova i natt då. Var det så? Ja. Och ska vi kolla ifall de har bord på Enskede matbord. Väldigt nice. Man har inte varit så mycket här, man kanske borde ha varit det mer i och med att man har bott så nära. Men man har typ inte bott så nära. Eller vad, tycker du att jag borde varit här mer? Här? Jag har ingen uppfattning. Nej. Det är ju jättelångt, det är ju inte riktigt promenadavstånd hit. Nej, det är det inte. Knappt cykel. Knappt cykel. Som vi ska äta för 8 pers. Så, varsågod. Nu kan ni ta. Den här beställde jag. Oj. Tack. Mamma beställde toastkagen. Du tog. Det blir väldigt mycket stora tallrikar. Verkligen. Det här kan ju flyttas bort. Och sen så ska vi alla dela på ribs. Och pappa tog en biffsallad. Asiatisk biffsallad. Troligt. Det här dimmit. Vad sa du? Jag gillar inte heller att äta med händerna. Du gör inte det? Jag är ju konstig. Jag äter med kniv och gaffel också. Jag äter aldrig med händerna. Det är det värsta jag äter. Du äter inte pizza med händerna? Nej. Jag bara hatar att vara glada. Då var vi klara. Nu ska vi hem och packa. Jag tror inte jag klarar av att böja mig ner så mycket. Nej. Det kan jag och pappa göra. Klockan är hur mycket mamma? 18:15. Ja. Och vi börjar närma oss ett slut. Det är svårt att se ett slut. Har jag gått på mitt hemlov? Ja, tur att det ska stanna. Hej hörni.
nu ligger jag här i min syrras gamla rum faktiskt. Alltså mitt gamla rum är här. Men det har blivit pappas arbetsrum. Jag är helt slut. Jag är i chock och jag förstår nog inte vad som händer. Det känns som att jag vet inte, bara har städat eller något. Eller så har jag varit så mentalt redo för det här nu så länge att det är därför jag inte reagerar så mycket på det. Det är som att man såhär, när man gör slut med någon typ, som man har tänkt på det så länge, som man väl är slut, så är det liksom ingen chock. Och man kan direkt börja må bra. Jag vet inte varför det känns så naturligt. Men ja, vilket jäkla arbete det har varit att få i ordning lägenheten. Så imorgon bitti klockan 8:00 ska jag vara tillbaka i lägenheten och släppa in grammarna flytt. Reklam. Så får vi se, jag vet inte vad som händer sen. Sen klockan 1 ska jag skriva på papper i Sumpan. Så däremellan vet jag inte alls vad jag ska göra. Kanske det sker när vloggen typ, men I don't know. Så sjukt att om 3 veckor flyttar jag in i Vasastan. Det är sjukt. Godnatt hörni, vi ses imorgon. Prat grabbarna flytt kommer en så här städdag. Så på gott och ont kanske. Då var vi här inne. Då ska du få se. Just det. Den skulle jag ta hem då. Ja. Här inne ska ju typ ingenting flyttas. Så. Just det, de skulle lägga sina påsar. Tomt. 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 Fy fan vad deppigt. Okej hörni. It's starting to come to an end. The life in Årsta. Mitt öga började rinna jättemycket, jag vet inte. Jag vet inte varför, men jag tror att det handlar om att det är så kallt och blåser. Obviously. Nej men alltså jag kunde typ, alltså det känns inte som att jag sovit någonting i natt. För det har varit, alltså jag har bara tänkt så mycket just att man ska vakna upp, åka hit. Man vet inte vad de här grabbarna flytt kommer säga, liksom har vi packat ordentligt. Så vi får se vad de säger. Och ja, jag tänker väl, alltså jag ska skriva på mitt lån i Sumpan klockan 1. Så jag tänker efter det här så åker jag till Sumpan, sätter mig på något café, redigerar den här vloggen, redigerar en annan video jag har, och det är det. Men alltså, jag är så redo. Jag känner inget sentimentalt överhuvudtaget gällande den här, eller gör jag det? Jag blir lite när jag pratar om det. Att jäklar, att det här är min liksom första lägenhet och att den har varit så jäkla bra. Jag vill bara se grabbarna flytta den där byrån, fy fara och vad hemskt. Men we did a good job. Där är några, där, och sen har vi lite sopsäckar där. Så det är så tomt. Och sen så har jag några sopsäckar i förrådet. Och det är det. Grisången är sned. Ja. Så de ska komma 10 över. Så det är okej. Får se vad de säger. Jag såg en bil. En stor. Tack så mycket för att ni hjälper mig. Ingen bara. Alltså, ja, jag trodde ju liksom att jag skulle behöva vara där eller något, men de bara, det är bara att lämna, det är bara att gå. Alltså jag bara, okej.
så sjukt oklart. Men ja, det var det. Då har jag lämnat lägenheten i säkert förvar, antar jag. Det är så klart, men det är så här, det är inte de man har haft dialog med, utan de man har haft dialog med, de är ju hemma. Eller så här, de är ju på kontoret. Ja, jag ska gå och hämta paket. Lika, nu är klockan så himla lite också. Så jag vet inte vad jag ska göra nu alla timmar. Stan har knappt öppnat liksom. Alltså, hur bra, alltså nu har jag det så bra. Jag sitter och redigerar dagens video, värmer händerna på kaffe och det är liksom så här stort. Alltså, oh, så jäkla trevligt. Så jag ska åka om 2 timmar. Så vi får äta lunch typ 11. Ja. Ja, det känns så bra. Oh. Att allting är i rullning. Och man kan vara här och ta det lugnt och kylen är fylld. Och... men det som är hemskt är, men det händer. Att det inte ska behöva vara så här. Och att jag för övrigt liksom lyssnar sönder på Fröken Snusks hjälp. Fröken Snusks mellolåt. Att jag tycker den är så himla skön. Och bara man blir så glad. Så well done Fröken Snusk. Alltså verkligen så mysig, bra, härlig peppilåt. Vilket bud här precis. Lilla paket. Det var det ju. Med jättefina, mamma, jättefina örhängen. Så det här är en dansk design. Handgjorda smycken. Märket heter då Smykish. Ja. Så fint. Det här kanske jag ska sätta på mig sen då. Lunchen blir då en sallad. Och här inne har vi halloumi och potatis som ska blandas i. Oj. Ja. Smink, så vet jag vad saker kostar att framställa. Och det är såklart att bara få pension. Alltså så jäkla snyggt ljus, ljud och grafiken på Felicia Wagners video. Och sen då sist men inte minst läpppennorna, 299 kronor. Det är här miss. Jag vet inte alls hur lång tid det här tar liksom. Om jag ska hålla på. Alltså. Ja, om det bara ska köra på eller liksom vad händer. Jag fattar inte. Jag just får fråga. Hur går det här till egentligen? Och sen så in här. Och gymma. Den borde jag för. 2019. Gud, 5 år sedan. What? Har vi skrivit på, det tog ju 2 sekunder. Och så himla roligt, den här, min bankman var ju liksom ett fan av golfkanalen. Han bara, jag har sett dina videor, jag har sett alla dina videor. Alltså, så himla roligt. Att man just har manliga följare också. Så, ja, nu ska vi gå och gymma. Sats, signal för biken.
hämta ut mitt sista paket. Eller ja, det lär ju komma fler. Men jag vet aldrig. Här. Från Tart. Oh, klart att de skickar. Paket jag. Okej, nu ska jag se. Alltså, det känns som så här. Det blir så himla snabbt när vi skulle lämna över lägenheten liksom. Alltså, så jag vet inte. Så här, tänk om de har tagit med mer saker än vad de skulle. Så det blir spännande. Gud, det är bara så fruktansvärt ont i huvudet. Jag förstår inte. Varför så du vet. Men åh, nu ska vi in i lägenheten. Jag kan öppna den här också. I lägenheten. Oh my god. Åh oh, herregud. Får jag se ifall tvättmaskinen så far. Yes. Oh. Nej men alltså då, allt är kvar som skulle vara kvar. Oj, vad har hänt här? Nej men jag dör. Oj. Wow. Wow. Nej men alltså det här är så sjukt. Det är så sjukt. Varför luktar prutt? Här inne. Wow. Vad sjukt. Är det nu? Varför luktar det så prutt? Är det nu jag borde gråta? Oh my god. Jag ska stänga av kylprutt. Vad stort, vad stor lägenheten är. Så jag tänker väl att vi ska, alltså det ekar så mycket nu. Men att vi kan öppna, nu väntar vi på mamma för vi måste frosta av frysen. Jag stängde av den. Tror jag. Nu har jag öppnat paketet från Tart. Alltså, det känns så naturligt att lämna det här. Iconic. Okej, okay, let's change. Den här toppen är från Big Book. Den där var så mysig. Fattar att jag ska spela golf typ i den här. Så blir verkligen så här sminktjejen som spelar golf. Och sen, oh. Och sen måste jag såna här. Oh my god. Jag måste testa massa ikväll. Det var nog allt med de här flyttvloggarna. Så, alltså, ja. Jag hoppas att ni har tyckt det varit roligt att hänga med hela den här liksom, processen av att hitta en ny lägenhet, sälja den här lägenheten och snart flyttar vi in i den nya lägenheten. Så, vi ses i nästa video. Hejdå!